allihopa och välkomna till en vlogg. Jag väntar lite bara. Men jag tänkte göra en vlogg idag. Och klockan är 3:15 och min bror så kommer om typ 20 minuter. Jag tänkte se lite korv. Alltså jag tänker en till mig. Men jag börjar lite in här. Nu jag har smält smöret. Kolla på det här. Det här är riktigt korv. Kolla på det här trolleret. Kolla på den här korven. Ser ni den korven? Hela tiden. Kolla nu. Abrakadabra simsalabim. Ser ni? Nu är den inte frys längre, nu är den helt varm. Och ni kan inte undra hur jag gjorde det. Jag bara tugga. Nej. Ska vi se när vi ska lägga den. Oj. Sådär, nu måste vi sätta på den för att stänga av den. Så höjer vi till 10. Nej, 11. 11 är bra. Nu tar man som en korvgrejs. Korvgrejs. Vad är det? En korvgrejs, en sån här. Så ja. Men ja. Ni skriver något i kommentarsfältet. Varför gör ni inte det? Skriv bara något här nere vad ni vill. Ni helst inte dumma saker då. Allt förutom dumma saker. Nu är den här typ redan stekt. Du får jag värma den jättelänge. 50 minuter. Nej, helt enkelt. Men jag skriver något där gärna. Jag blir väldigt glad då att jag uppskattar sånt. Att ni kommenterar. Det är riktigt fina. Nej, men gör det helst. Jag uppskattar verkligen sånt. Vi ser om korven blir... Jag vill under timern. Skit det. Och just, ni gillar aldrig, och det ju, alltså jag, ni sprider ju aldrig. Måste göra det. Not sponsored. No, jag är inte sponsrad i alla fall. Så ni fattar det. Det är någon färg här, eller? Oj, ja. Jag ska bara sänka lite. Nian kanske. Det behöver inte bli sån jävla ful färg på. Jag har inget bröd. Vi får äta en kopp på gaffeln med lite ketchup. Åh, korv. Vad skriker det? Korv. Så gärna uppskatta den. Nu tror jag faktiskt korv är färdig. Det var lång korvstekning. Ta bort korven här. Den är inte farlig. Den bits inte. Åh, luktar bärs. Luktar bärs. Ingen av oss är först, eller en båt typ. En fyra båt. Ett segel. Ska vi smaka på det här? Nej, jag vill inte smaka. Nu kör vi helt enkelt, så... Så gott. Jag tror det är så jävla. Jag vet vad jag menar. Alltså det är riktigt gott med korv. Jävlar. Jävlar i havet. Väldigt mycket korv. Korv eller tappar den? Jag kan inte. Kanske. Jag vet inte. Alltså det är ju en korv. Coolt va? Här har vi en korvbit. På den här gaffeln. Kolla på det. Nu ska jag ta upp den här. Ser ni hur exakt den ser ut? Här. Kolla. Den ser exakt likadan ut, eller hur? Det är därför. Jag kan inte dra det. Kanske, jag vet inte. Ett trolleri. Den är riktigt gott. Oj. Varför ramlar min kamera i dörren?
Men här går. Det är gott. Vill du ha en god sak? Den är ganska fler. Det är bara. Nu kan jag dra bort den. Jag brukar dö bäst inte. God va? Den har flyttat sig. Alldeles. Fan vad jag köper. Do you want? Nej. Jag vet inte vad ni tycker. Det är ju liksom ni som avgör det hela. Alltså? Jag vet inte alltså. Här på datorn, tror jag det. Efter smartare än en fattningklasse. Så filmade jag det innan. Och jag vet, ni kanske tycker det också. Men ni inte säger det. Men... jag vet, jag skakar lite. Det kanske är lite jobbigt. Men jag vet inte varför jag skakar. Jag skakar inte. Alltså, jag sorry, det var inte jag. Det var hammaren. Dun, dun, dun. Nej, det var hammaren. Att göra. Och typ ingenting att göra. Och vad ska jag göra? Det är inget man kan göra. Cykla orkar jag inte. Alltså jag vet inte. Ni kan få se oss ut i glasögon. Kolla, nu kan jag trolla, kolla. Look at this. Det är fast i glasögon. Jag tycker man är lite. Ingen har i varje fall, jag tycker man har de här resten. Inte resten av dagen, men resten av filmningen. Kommentera om ni avpassar. Oj, lite hostad där. Men kommentera gärna om jag passar. Kanske eller inte passar. Själv tycker jag passar. Nej, min glasögon. Fast det är väldigt jobbigt. Det är inte roligt att ha glasögon. Vad jag tänker göra? Alltså, jag vet inte. Jag har inget att göra. Ingenting att göra. Är kvar här. Kan bygga upp det där. Det är så här. Så ska jag göra en lukita. Fan. Kommer inte. Oj fan, jag får öppna. Vad är det? Äppeljuice. Oj, ketchupen! Jag måste rädda ketchupen, kolla på det här. Varför undrar du vägen? Va? Varför undrar du vägen? Va? Va fan, jag hör att det plötsligt i kylskåpet. Va? What? Ja, nej, vad dumma. Vet du vad jag gör? Idag tänkte jag också göra en trollvideo och göra lite tricks. Nej, tänk inte. Det är skittråkigt. Vi gör med sig själv. Här har vi en oxe, den kostar 1200. Och här har vi en sprit som ingen äter. Man äter inte sprit. Det var jag som fattar det, eller fattar ni det också? Jag tänker gå ut nu. Och njuta av den här fina dagen. Det är inte varmt alltså. Det är ju jättekallt. Vi tänkte gå och göra lite saker nu. Ingen om vad jag ska göra. Där har vi en boll. Tänker vi ta. I like to play football. Sådär. Ska vi göra lite fotboll. Oh. Oj, ha. Sämst på fotboll typ. Bär sin lår. Det gör inte så bra. Jag ser inte heller bra. Vet ni varför? Jag glasar mig. Dun dun. Ha. Det var det sämst. Det kanske inte ser mig så bra. Sinkt jag heller.
Så fan vad då? nu kör vi lite fotboll i alla fall. Det är bra. Vad var det? Ja, kolla där. Look at this skill. Oj, jävlar. Har du bad play on the football? Men, sämst det. Det är verkligen sämst. Kolla på det här. Så du kommer. Jag kommer tillbaka snart. Där ja. Ni ser mig inte så bra, men kolla på det här skottet. Nej men absolut. Jag vill bara njuta. Nej men alltså jag har inget att göra. Men... vänta lite bara, jag kommer snart. Nej men absolut, nu är det klart. Och nej men jag tänkte göra en Q&A snart. Eller nej, konka video själv faktiskt. Jag tänker skriva 10 olika lappar. Sen ska jag dra alla och göra dem som står på lapparna. Men det är ännu inte så kul för jag skriver ju dem. Så jag vet inte kanske vad det kommer bli. Vi får se helt enkelt. Vad är det här då? Ben är gott. Nej, det är inte alls gott. Skitäckligt. Tugga på ett ruttet ben. Skitäckligt. Äckligt. Äckligt gott. Nej men det här var min video tycker jag. Min vlogg, det var, jag vet det var inte rolig. Men ja, hoppas ni gillar videon. Kommentera något roligt och prenumerera. Så hej då. Då fiska. Åh, kolla. Nej, men hej då.